Hej och välkomna till våran campingtripp då som vi ska ha. Visst, naturen är väldigt fin. Det är berg överallt, väldigt varmt. Kan ju tycka att det ska bli ganska roligt. Men som nollning då har de bestämt sig för att freshmen och nykomlingar ska få göra egna hyddor utav naturen, så vi ska hitta någonting att bo i, ja, här. Och det är liksom inget gräs, det är sten, grus, guppigt. Där de andra då har massa tält. Jag trodde jag skulle få tälta med Sean, men så vart inte fallet. Så som ni ser här har vi massa bilar, folk som sätter upp tält. Och jag är inte jätteoptimistisk. Det här är Cody som jag förmodligen ska försöka hitta någonting med. Men chansen är att jag kommer sno någons bilnycklar och ta och sova i bilen istället. Så får vi se ifall det kommer någon mer uppdatering. Och här har vi Sean, den jäveln som sa att jag skulle bo med, men han inte sa att vi skulle tälta på egen hand.